MKB är Malmös kommunala bostadsbolag och vi bygger jättemycket bostäder varje år. Vi bygger för att alla ska ha någonstans att bo. Vi bygger hela Malmö från Limhamn i väster till Rosengård i öster, från Hylje i söder och Segevång i norr. Malmö ska vara en plats för alla och inte minst för alla barn som bor där. Vi vill ta reda på vad just ni tycker är viktigt i framtidens hem- och utemiljö. Hej! Robban heter jag och jag jobbar på MKB. Och jag står här på vår fina Augustenborg, mitt i damm. Och Augustenborg var faktiskt det första området som MKB valde att bygga. Så spännande och så fint. Och vi vill ju fortsätta bygga långt in i framtiden. Men då måste vi veta vad just ni tänker och tycker och tror blir viktigt i framtiden. Det kommer den här filmen handla om. Här på Augustenborg har MKB varit lite extra finurliga och det är roligt. Man använder sig av Ivan och hans häst för att göra området mysigt och riktigt trevligt. Vad tror ni att mysigt och trevligt på gårdarna är i framtiden? Fundera lite på det. Men Ivan, vad är det du har i håvet? Ja, bajs! Va? Bajs? Varför det? Nej, den går tillbaka till jord. Går du tillbaka till jord? Som gödsel? Ja! Där ser ni hur smart det kan vara. Så, nu sitter vi i Green Room som ligger i det fantastiska spännande huset Greenhouse som ligger i området Augustenborg. Och här har jag fått ett gäng nya kompisar. Välkomna! Tack! Ja, det är Ilda, Hasina, Hanna, Sanna och Elias. Hur känns det att vara här? Bra! Okej. Vi ska ju prata lite om framtidens boende. Mm. För att vi från MKB, vi försöker ju så gott vi kan. Och vi vill ju höra vad ni unga tror och tycker om framtiden. Och vad ni tror är, kommer att vara viktigt i framtiden. När ni ska flytta hemifrån. Men ni vill inte flytta hemifrån nu? Nej. Nej, ni har det rätt bra hemma va? Ja. Yeah. Yeah. Alltid mat i kylen. Ja. Eller hur? Jag börjar med dig Ilda. Mm. Vad tror du är, eller vad tycker du är det viktigaste hemma där du bor just nu? Enligt mig så tycker jag att mitt rum är det viktigaste. För att jag tror att alla behöver typ ett eget rum för att ha sin egna typ space när man själv vill vara helt ensam eller typ ha någon annan med och vara på sin egna plats typ. Och då vill man inte dela det med någon annan, tänker du? Nej, jag delade mitt rum med min bror innan. Ja. Och det tyckte jag inte om. Va? Så jag tycker hellre att man borde ha ett eget rum och ha det för sig själv typ. Så du tror att också kanske i framtiden kommer man vilja ha eget space eller ett eget rum. Men skulle man kunna ha en, skulle man kunna bo i en bubbla inne i ett rum så man fick egen space där, eller det, man måste ha ett eget rum? Alltså, det beror på, känns det som. Mm. Att liksom, det är liksom hur mycket plats du har i det rummet är också liksom, bara liksom om du är i en egen bubbla så är det också lite annorlunda. Ja, precis. Gud vad bra. Tack så mycket Hilda. Vi går vidare till Hasina. Hasina, du bor ju i det här fräcka huset Greenhouse också. Har vi ju kommit fram till. Kul. Och ni har ju fin utemiljö här på Augustenborg. Men vad tycker du är det viktigaste på gården eller i utemiljön? Om man ska, som det är nu. Jag tycker att man ska kunna ha typ en grön plats där man kan typ sitta. Till exempel sola under sommaren. Och sen tycker jag också att det är viktigt att man ska typ kunna ha bär, plantera typ bär och frukt och sånt. Varför ska man ha bär och frukt då? Det är gott och till exempel bär kan man göra olika saker också. Till exempel paj och sånt. Men vilket är ditt favoritbär då? Hallon tror jag. Hallon, vet du vad? Det är mitt också. Men du, då måste vi se till så att ni får lite hallonbuskar här på Greenhouse. Det här är ju varit toppen. Det har ni redan? Ja. Ah, just det. Ja. De är, som jag sa innan, de är väldigt långt fram här på Greenhouse. Mm. Hanna, ja. Är det bra med dig? Ja. Ja. Vilket skulle, eller hur skulle ditt drömhem se ut i framtiden? Vad är drömmen om du får tänka helt fritt? Jättestort. Jättestort. Många rum så att mina vänner kan komma. Okej. Okay. Sen så ska jag ha ett kylskåp fullt med mat såklart. Jag ska måste äta. Och vilken mat är viktigast? Det beror på. Eller godast då? Vilken mat är godast? Typ spagetti och köttisås. Okej, spagetti och köttisås. Mm. Bra. Ja, och sen ska man ha alla bilar som finns typ. Inne i lägenheten? Nej. Utanför då, ja okej. Okay.
Du tycker hallonbuskar, du tycker det är viktigt med gator för bilar då? Mm. Det är bra, Anna. Man kan köra snabbt. Så man kan köra snabbt. Ett stort fint hem vill du ha. Mm. Vill du också ha lite som Ilda var inne på, eget space, ett eget rum och sånt? Yeah. Tror du det är viktigt? Ja. Ja. Mm. Är det någonting annat i drömhemmet som du funderar på? Kanske... Nej. Inte? Nej. Vad bra. Men då vet du hur ditt drömhem ser ut. Ska det bli spännande när du ändå flyttar hemifrån, om det blir så. Ja. Spännande. Sanna, hur är läget? Bra. Är du peppad? Ja. Nu kommer du få en jättesvår fråga. Ja. Tror du att man kommer att ha husdjur i sin lägenhet? Ja. Det tror du. Vilket skulle vara det bästa husdjuret att ha i framtiden då? En katt. Fortfarande katt som, ändå, som man fortfarande tycker om idag också. Mm. Varför är en katt så mysig då? För de är gosiga. Mm. Och de kommer och sover hos dig och värmer dig när du sover. Och så gillar de att leka. Och ja, den får plats hemma. Ja, och den smutsar typ inte ner så mycket och man behöver inte ta den så mycket. Och om den vill någonting så säger den typ till. Ja, precis. Men om du flyttar ihop med Hanna och Hanna har det här jättestora lägenheten, skulle ni kunna ha en häst hemma ju? Ja. Om man hade gjort det jättestort. Ja. Vem vet, så kanske man kan ha det. Ja, ja, exakt. Jag gillar också katter. Jag har också haft en katt en gång i tiden. Mm. Elias. Ja. Ja, är du på G? Ja. Bra, här ska du få den svåraste frågan av alla jag kunde hitta på. Vilken? Är du bra? Du, vad tror du kommer behövas i en lägenhet i framtidens boende? Jag har många grejer, ska jag säga alla. Du får säga precis hur många du vill. Ett kylskåp och en säng och en tv. Okej, de sakerna behövs? Ja. Okej, men de har du idag också va? Ja. Ja, vad brukar du titta på tv då? Netflix. Netflix, lite film och sånt där. Är det något annat du tror du tänker om du tänker framtiden när du typ är 25 kanske? Ja. Är det någonting du tänker då som skulle kunna finnas? Som du inte vet idag. Om du skulle fantisera ihop någonting. Nej, kommer inte på något. Kommer inte på någonting, men det är helt fint. För det kommer av sig själv. Och som vi pratade innan, kompisar, så sa vi det att framtiden vet vi inte. Nej. Det kanske ser ut exakt precis som ni har idag. Eller så är vi alla hembjudna på hem till Hanna och hennes stora lägenhet på fest. Ja. Mm. Är det någon annan som vill berätta någonting annat? Eller säga någonting annat om framtidens boende? Vad tror ni? Nej, jag kommer inte på något. Det kanske skulle varit coolt om man skulle kunna haft en pool. En pool? Ja. Eller hur? Städrobot. En städrobot, en pool. Då skriver jag det så kan vi från MKB börja bygga lägenheter med swimmingpool och städrobot. Ja, och sen så inte typ trän möglar i golvet så måste de typ göra stengolv eller något. Stengolv. Stengolv, det skriver vi här också. I marmor. I marmor också. Alltså era idéer. Kan jag anställa er till MKB? Ja. Kan ni komma med alla era idéer till mig så gör vi det bara. Det måste vara lyxigt. Det måste vara lite lyxigt och roligt. Ja. Bra. Ska vi säga hej då så länge? Ja. Det gör vi. Tack så mycket. Hej då. Nu är vi på Sofie Lund i Malmö. Och här ligger ett riktigt spännande hus. Det heter Trevnaden. Och det är ett kollektivhus. Vad är ett kollektivhus då? Jo, det är ett hus där man aktivt har valt att dela rätt så mycket på det mesta. I detta huset delar man till exempel på cykelverkstad, man delar matsalarna som man alltid har någon att käka med, man delar gård och man delar till och med balkonger. Och människorna här uppe, de trivs väldigt, väldigt bra. Man delar också på odlingar, man delar morötter kan man säga. Nu tycker jag att ni ska fundera på, vad kan man dela på i framtiden? Här kan man se lite om alla de sakerna som de delar på här på Trevnaden. Solenergi och man odlar på taket och man delar gården ihop och sånt där. Nu flyger vi vidare till Holma och vårt fina växthus. Här träffas människor och grannar kan passa dina blommor om du till exempel åker bort på semester. Igen. Och här sitter jag på härliga Holma inne i växthuset. Och jag har fått några nya kompisar här från Hyacintens förskola som ligger precis över gatan här.
Det är Josef, Oma, Laurina och Linn. Hej! Hej! Är det bra med er? Ja. Hej! Ja, vad bra. Jag får ju hälsa på här i ett område. Och jag tänkte på det när jag kom hit att här är så grönt och fint, verkligen. Har ni grönt och fint på era gårdar också? Mm. Du har också, vad bra. Ja. Och brukar du vara ute på gården och leka, Josef? Ofta? Mm, vad roligt. Jag kommer att ställa några frågor här. Så får vi se om ni kan tycka att det är viktigt eller inte viktigt. Är det viktigt att man kan odla i sitt område, så räcker man upp en hand. Ni tycker inte det är viktigt? Okej. Tycker ni det är viktigt att det är fint på ens gård, så räcker man upp en hand. Tycker man att glass är gott, så räcker man upp en hand. Ja, det är bra. Glass är gott. Jag tänker faktiskt att vi ska gå ut här utanför och gräva lite och prata lite mer. Ska vi göra det? Ja. Då gör vi det. Och här får jag studsa lite med kidsen. Och jag tycker i alla fall att det är viktigt att man har det fint på sin gård. Men framförallt så är det viktigt att man har det lite roligt. Eller hur, barnen? Ja. Ja, det hör ni. Lyssna på det. Då säger vi hej då till barnen och beger oss till slutdestinationen Limhamn. Nu undrar ni säkert vad som kommer att hända där. Så, nu står jag här utanför Limhamns Folkets hus. Och det är här MKB kommer att anordna en bomässa 2022. Och vad ska finnas på bomässan då? Jo, just era bidrag som ni kommer skicka in. Era bidrag, era tankar, er fantasi. Vi ses nästa år. MKB fyller 75 år i år och därför bjuder vi in elever från Malmös förskolor och grundskolor till att arbeta med en bomässa under höstterminen 2021. Det är en mässa där ni barn får tänka helt fritt kring framtidens bostäder och utemiljö. Hur vill ni att det ska se ut om till exempel 75 år? Ni kan arbeta med teckningar, fotografier, byggmodeller, texter eller någon helt annan teknik som vi kanske inte ens tänkt på. Anmäl er klass så fort som möjligt och var med och tävla om fina priser till er klass.